Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Till varje nyhet har ni en bild som ökar er förståelse. Ni får en ordlista med svåra ord som är förklarade på lätt svenska. Dessutom har ni 2 frågor till varje nyhet där ni kan träna er hörförståelse, och ni hittar rätt svar på frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Vår första nyhet har rubriken "Många litar inte på TikTok". Men först tittar vi på vår ordlista. Ett förtroende, det är att man litar på någon eller något. Har du ett högt förtroende bland dina vänner så betyder det att de litar på dig. En undersökning, det är när man samlar in svar från många för att se vad de tycker. Ett betyg, det är samma som ett omdöme om hur bra eller hur dåligt något är. En sajt, det är en hemsida på internet. Att samarbeta betyder att arbeta tillsammans med någon. Här kommer första nyheten. En ny undersökning visar att många i Sverige har stort förtroende för poliserna och Systembolaget. Systembolaget, det är affären där man köper alkohol. Dessa får höga betyg. Däremot litar inte många kan man också säga få. Det är motsatsen till många, få. Få människor litar på appen TikTok och företaget Northvolt, eller Northvolt på svenska, men det är ett nytt företag som har byggt en batterifabrik uppe i norra Sverige. Även sajterna X, alltså före detta Twitter, som nu köptes av Elon Musk, som döptes om till X, och Facebook, Instagram och Flashback. Alla de här företagen får låga betyg när det gäller förtroende. När det gäller nyheter så litar många på nyheterna man får höra på SVT och Sveriges Radio. Företaget Tesla, som ju gör bilar, fick ett lägre betyg det här året, eller egentligen kanske fick ett lägre betyg förra året än förrförra året. Även Elon Musk, alltså ägaren, han som äger Tesla och samarbetar med USAs president Donald Trump, har också fått lägre förtroende. Undersökningen kallas Förtroendebarometern. Wow, långt ord. Och görs av föreningen Medieakademin varje år. Och frågorna till den här nyheten: vilka får höga betyg enligt undersökningen? Och har Teslas förtroende ökat eller minskat sedan förra undersökningen? Hur är det med er lyssnare? Vilka företag och sajter känner ni mycket förtroende för? Att ni litar på information, att ni litar på att det är bra och ärliga människor som äger företagen? Och vilka personer och företag tycker ni har lågt förtroende? Rätt svar hittar ni på de här frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Men innan nu vi går vidare till nästa nyhet så har jag en
jättepositiv och glad nyhet. Och det är att jag äntligen är klar med mitt nya häfte, Träna läsförståelse. Så nu har jag totalt 3 häften. Jag har studieplaneraren, där det finns grammatikregler och övningar, studieplanering, studieteknik, textmallar och inspirationstexter och mycket mer. Och nu har jag ett Träna läsförståelsehäfte där det finns 28 texter, blandade faktatexter, statistik, skönlitteratur och tidningsartiklar. Plus frågor och facit så att ni själv kan rätta era svar. Och ett häfte med 21 skrivövningar med QR-koder till mina filmer och skrivövningar så att ni kan träna. Nu säljer jag allt det här i ett paket för 199 kronor. Och ni kan köpa paketet genom att klicka på länken. Ni kan också bara köpa Träna läsförståelsehäftet för 149 kronor om ni vill det. Och man laddar ner alltså en pdf-fil så att man har det på datorn och sen kan skriva ut. Eller att man har det på telefonen eller datorn och svarar på papper. Då går vi vidare till vår andra nyhet. Och den har rubriken 3 år med krig i Ukraina. Ordlistan, vi har ett verb, fly. Det betyder att man snabbt lämnar en plats, oftast på grund av fara eller hot eller krig. Där kommer ordet flykting ifrån. Flykting är en person som har flytt på grund av fara, hot eller krig. Förstörda är när något är sönder och inte fungerar längre. Tvingats när man inte har något annat val än att man måste göra någonting. Till exempel att man måste fly. Man tvingas att fly. Avgår, det är när någon slutar sitt jobb eller sin uppgift. Oftast ett högre jobb som president eller partiledare till exempel. En diktator, det är en ledare som bestämmer utan att lyssna på andra. Han bestämmer helt själv och gör precis vad han eller hon vill. Jag säger han eller hon, men jag tänker det finns väl inga kvinnliga diktatrar. Hur säger man i plural? Bra fråga. En diktator, många diktatorer. Återkommer med den faktiskt. Okej. Här kommer nyheten. Måndagen den 24 februari var det exakt 3 år sedan Ryssland började kriget mot Ukraina. Under kriget har många soldater och vanliga människor dött. Städer och byar har blivit förstörda och miljoner människor har tvingats fly. Ukrainas ledare Volodymyr Zelensky på bilden här skrev på sajten X att han är stolt över Ukrainas motstånd och tackade alla som har hjälpt landet. Han minns också alla som har dött. På måndag så samlades många ledare från Europa. De skulle komma till Kiev som är Ukrainas huvudstad. Och Sveriges statsminister Ulf Kristersson skrev på sajten X att Ukraina har kämpat för sin frihet och för allas frihet. Och Zelensky sa att han kan sluta vara president om det blir fred eller om Ukraina blir med i NATO, om Ukraina får komma med i NATO. Detta kom efter att USAs president Donald Trump kallade Zelensky en diktator. Zelensky svarade att han blir glad om det blir fred och att han avgår som president om folket vill att han ska göra det. Ja. Jag tänker fortfarande på diktator
Det är två diktaturer är ju två länder som är till exempel Kina och Ryssland, tänker jag, eller Nordkorea till exempel, är två diktaturer. Men jag kommer faktiskt inte på namnet för två diktatorer. Jag vet inte, jag är osäker. Jag får kolla upp det. Vi går vidare till frågor till nyheten. Fråga 3. Vilket datum och år var det 3 år sedan kriget mot Ukraina började? Så vilket år började kriget och vilket datum? Fjärde och sista frågan. Zelensky lovade att sluta som president om något händer. Vad? Han lovade att sluta som president, att avgå som president om någonting händer. Vad? Det var allt för dagens nyheter. Tack så mycket för att ni lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.